förlåt och välkomna till Hela Sveriges fredag med en enda uppgift, att underhålla! Lagledaren för det gula laget, Per Andersson! Per Andersson! Oh! Det är så gött, det är så gött att vara här. Jag är med i varenda SVT-program hela veckan bara. Humor, humor. Ja, det är roligt. Vad har du skakat fram för lagmedlemmen den här veckan, Per? Ja, det var svårt. Var det. Mm. Alla hoppar ju och badar i det här kändishoppet. Mm. Men vi lever på hoppet och har lyckats få ihop Petra Mede! Ja! Petra Mede! Ja, och här har vi Rogge! Ja, det är studiotrummet i Takida! Oh! I Takida! Oh! Det här är ju eller hur? Och sen har vi killen som är lik Tom Cruise, det ser vi nu! Han är Tom Cruise i gula! Tom Cruise i gula laget! Oh! Och inte minst lagledaren för det blå laget, Annika Andersson! Ja! För typ kändisar den här veckan, Annika? Jo, så här är det. I det blå laget idag så har jag inga större än Andreas Weise! Ja! Ja, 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 så är det. Och här har vi min granne Rakel Svensson! Välkommen! Och här har vi en tjej. Och hon känner en som varit med i Halv åtta hos mig! Nej, det är inte sin publik som vi har fått låna från diverse slutna anstalter. Är ni redo att underhålla? Jävlar underhållande! Underhållning! Okej, då kör vi igång med geografifrågan. Får jag be Petra? Ja! Kom igen nu, Petra! Läget här är lika enkelt som underhållande. Du ska lägga den här markören på den stad som jag säger till dig. Jaha, okej. Ja, här då. Och staden du ska försöka hitta på kartan är alltså Göteborg. Är du redo, Petra? Okej, då kör vi! Göteborg! Hur tänkte du här? Jo, förstår du. Jag tänkte nämligen så här. Jag är ju född i Stockholm. Och sen så ska jag leda i Eurovisionsschlagerfestivalen. Det ska jag göra. Jag chansar lite och så la jag mitt i faktiskt. Så det blev lite chansning, men det är så rätt. Ja, vi räknar ändå inte poäng så himla noga i det här programmet. Och vinner man så vinner man ändå bara en säck på taket! Sjunga för full hals. Och så får vi se om vi kommer tillbaka med mer underhållning efteråt.